Tjena, här är vi med Armin och det här är Henke. Nu i den här videon ska vi alltså säga, vi ska gå in på, vi kör fem lag och sen säga övergång som kan hända där, övergångsansvaret för att snart ligorna är slut och vad vi tycker om dem. Yep. Vi, de fem lagen, de är Real Madrid, Barcelona, Manchester United. Manchester United. Arsenal. Arsenal, och ska vi ta Bayern. Bayern München. Vi börjar med Barcelona. Barcelona, säg spelare och du. Första rykten är ju Hector Bellerin från Arsenal. Bellerin, han är högerback. Japp, och de behöver, Roberto skötte bra, men de skulle behöva en bättre. Ja, Roberto, han skötte bra, men vad händer om Roberto så ramlar i en match och blir skadad då? De har Vidal, inte den bästa, men jag tror och Vidal faktiskt, är smart, lämna Barca och stick. Bellerin är ju den typ den snabbaste högerbacken i världen, tror jag. Men alltså han är jäkligt bra, så jag tror faktiskt att han kommer komma in till jag tror också att han kommer göra det. Rädda dig själv från Arsenal-människa. Okej, nästa spelare är Philippe Coutinho som in från Liverpool. Han har ju det bara i Liverpool. Men Liverpool, han är för bra för Liverpool. Alltså han håller ju så här Premier League-klass. Men alltså jag vet inte, det har ju typ varit snack om att Neymar ska iväg till United. Men du, alltså han är bra, absolut. Jag tror de kommer köra Coutinho på mittfältet. Ja, han är bra, absolut. Men han är inte på den nivån till Barcelona. Alltså han, jag tycker han är det, för jag tror hon kommer köra honom på mittfältet. Alltså först ska han ta typ liksom, vad heter det där jävla laget? Chelsea, sen kanske Barca, eller Tottenham, City eller United eller något högre lag. Sen, okej, nästa, vad tror du, kommer det hända eller? Nej. Jag säger ja. Sen nästa rykte är in Mesut Özil från Arsenal. Özil kommer inte. Det säger inte jag heller, för att, alltså, det, jag tror han stannar i Arsenal. Vad fan ska han göra i Barca? Och vi ser om Barca tog Coutinho. Ja, och så sen sista är Arda Turan ut till Arsenal. Oj, det är ju bara Barcelona och Arsenal. Nej, åh jo! Jag säger ja faktiskt. Nej, kanske, han kanske byter med Özil. Han får ju nästan aldrig speltid. Ja. Vi går över till nästa lag. Real Madrid. Som är Real Madrid. Som just nu ligger favoriter i Champions League-titeln. Första ryktet är Alvaro Morata ut till Chelsea. Morata borde gå ut, det är sant. Men jag tror han kommer sticka till Chelsea. Men jag, alltså det såg flera rykten om Morata. Jag vet, det är rykten till kolla alla. AC Milan, det säger jag inte, det säger jag nej till. Nej, inte. Och sen ut till United, det tror jag inte heller på. Nej, United har för många anfallare. Sen, om inte Zlatan. Ja, det är de. Zlatan tror jag kommer dra från United, så nej, han, jag tror han går till United. Antingen United eller så stannar han kvar. Jag tror han kommer gå till Chelsea. Nästa rykte är Griezmann in, fast det säger jag direkt nej till. Jag alltså vad ska man göra där? Benzema, Ronaldo, Bale och sen ska du säga Hazard också. Köp Barcelona också. Sen så Messi, är Neymar. Isco ut i Manchester City. Det finns mer om Isco. Och Isco finns även ut att han kanske ska till United är det rykte om också. United eller City? Jag säger Liverpool är det rykte om. Så jag säger att han går till Liverpool faktiskt. Ja, Liverpool. Jag ska också. Sen nästa rykte är också att det är James Rodriguez till Manchester United. Aldrig. Jag säger ja. Nej. Jag säger ja. Jag säger nej. Du sa ja förut. Ja, men det var förut. Okej. Ja, det var allt. Över till nästa lag. Bayern München och så har vi United och Arsenal. Fan vad Arsenal och United så spelar rika. Så rika går köp Messi då.
Bayern som Bayern, har säkrat. München har ett rykte att de ska ta in Alexis Sanchez. Det är det enda typ. Ja, de har lite fler. Men Alexis Sanchez, jag säger nej faktiskt. Nej, vad ska han dit? Och det sen väl... även finns det rykte att Rafinha ska ut till Arsenal eller Liverpool. Varför just varför är det alltid Arsenal? Oj. Nej. Sen kan jag även säga, de har ju bekräftat att Kingsley Coman kommer in för en Juventus och att Thiago förnyar sitt kontrakt. Sen har man ju Sen har man ju även plockat in som de anslutit i sommar, plockade man ju in Sebastian Rudy från Hoffenheim och även Niklas Süle från Hoffenheim. Yes. Över till nästa lag som är United. Ska vi ta Arsenal? Vi har ju typ sagt hela Arsenal. Snart står det Arsenal. Låg sannolikhet. Köpa hela United. Byta alltså hela United och Arsenal. Okej, då kommer vi till Arsenal. Där det ryktar om Gaia. In. Från Valencia. Säger nej. Sen nästa rykte är Carlos Bacca. Nej. Eller, jo, jag säger ja faktiskt. Sen finns det ett rykte om att de ska ta in Jordan Pickford. Vad tror du om det? Nej. Jag säger ja. Nu. Vad ska de ut med Korsilini? Ja. Vem ska de ut med Korsilini till? Aldrig att han åker till. Sanchez ska iväg till PSG. Skit på. Ja. Nej, det är bra. Fan vad PSG. PSG kommer bygga upp sig. Sead Kolosinac. Jag säger ja där. Nej. Varför säger du nej till alla? Jag vet inte. Gå till sista laget. Och det är Manchester United. Som faktiskt ligger ganska risigt i. Jag tror som United, jag trodde att United skulle vinna bara för att Zlatan kom. Och deras rykten är då... Joe Hart? Nej. Kurt Zuma? Nej. Nej. Gerard Deulofeu? Nej. Donnarumma? Nej. Matuidi? Ja. Nej. Fem nej i dagen. Sergio Romero ut i Inter? Nej. Han ska ut men inte till Inter. Kasper Schmeichel in från Leicester, nej. Om de säljer De Gea, då kanske de ska ta Navas, så nej. Benjamin Henriks in från Bayern Leverkusen, ja. Kanske. Cesc Fabregas in från Chelsea, ja. Nej. Bakayoko in från Monaco, ja. Nej. Toni Kroos in från Real Madrid, nej. Dröm om det. Fabiano är från Monaco. Nej. Kanske. Nu ska vi säga Andrea Belotti från Torino. Nej. Nej. Och så sen Antonio Griezmann in från Atletico. Ja. Absolut. Alltså, Griezmann kommer gå till Atletico. Det sker till Real. Alltså, tänk att de spelar där. Sen snart. Då James Rodriguez in och jag säger ja. Nej. Och så sen även De Gea ut till Real Madrid. Och det säger jag. Det är också jag. Och Navas in från Real Madrid. Och det säger också jag. Så. Tack för den här videon. Klara, ha det så trevligt i framtiden. Ja, det ska ni ha det. Vi får se hur ni mår. Om vi ses nog mer. Vi ska göra nästa video. För nu stänger vi av. Hej då.